När vi senast lämnade utredningen så hade vi i princip drivit Nina till tårar. Vi tror visserligen inte hon är skyldig, men det var nödvändigt att pressa henne så hårt som vi kunde. Vi vet nu att hon har stulit pengar från offret Eva Larsson och att det dessutom finns en kassett i som visar Göran Engblom som försöker flirta med offret. Vad den här kassetten har använts till, det vet vi inte, men vi kommer förhoppningsvis få reda på det snart. Nina kan dock antagligen avfärdas från utredningen. Jag tror att hade hon faktiskt varit skyldig så hade vi nog kunnat hitta några bevis på det. Vi väljer att genomföra ytterligare en kontroll av Ninas bostad. Och jag ger mig av direkt. Vi, eller Evas bostad borde väl vara, ja. Och vi ser till att vi har någon som spanar på Nina Engström. Jag tror att det kan vara nödvändigt. Jag tror också att vi ska ha ett samtal med Anna Maria och se vad Göran har berättat om bandet. Därför att jag tror att det där bandet kommer vara det viktigaste spåret vi har just nu. Det innebär inte nödvändigtvis att Göran är skyldig, men det innebär att han har ett klart och tydligt motiv. Förhör. Anna Maria kan inte inställa sig till förhör. Hon har rest till Spanien för att besöka sin far. Nina Engström åkte till Huddinge sjukhus, där besökte hon psykakuten och fick prata med en psykolog. Hennes tillstånd bedömdes så som allvarligt att hon skrev in tid tills vidare för ytterligare behandling. Okej, bra. Då vet vi i alla fall att hon är ur vägen för tillfället. Men jag tror att vi behöver snacka lite mer med Göran Engblom. Se om det finns någonting mer där som vi kan tänkas behöva diskutera. Jag tror också att vi vill prata mer med Susanna K där om Lars Olssons återfall. Någonting där det fortfarande rubbar mig lite fel. Och vi vill, jag tror att vi behöver ha koll på hela den situationen faktiskt. Vi kan kolla här om det var innan Eva försvann som han berättade för sin hustru. Nej. Jag hade bestämt mig för att berätta det här efter midsommar först på vår semester. Så att vi skulle få tid att reda ut det här. Det hade blivit en munter semester. Vi kollar varför han har valt att berätta om hustrun. Det låter ju som att han faktiskt hade kunnat hålla det någorlunda hemligt i alla fall. Jag har mått dåligt av vad som har hänt. Mitt samvete har plågat mig. Vi kan väl kolla när Anna Maria kommer tillbaka igen. Ja, hon vill inte tala med mig. Men jag tror att hon kommer vilken dag som helst. Okej. Men jag tror att vi skickar ytterligare en spaning till skolan där. Om det nu ingenting nytt dök upp i förhör med Kindstrand. Vi kan väl snacka med Tommy och se om han kan någonting. Och sen så kan vi väl samtala lite med Anita. Så får vi väl se vad som händer på den punkten. Ingenting nytt på Rudholmsskolan. Tommy Larsson väntar i förhörsrummet. Vi kan kolla här om vi vet att Evas relation till sin rektor. Ja, väl hennes chef antar jag. Vi kan väl fråga om han märkte av någonting som tyngde Eva under den sista tiden i livet. Nej. Hon var alltid en människa som tog tag i problem, va. Aldrig att hon skulle gå omkring och det. Eller ligga och titta i taket, va? Nej, hon agerar direkt. Här är ni.
Japp, vi får väl se. Vi kollar om han visste att Evas väninna Nina tagit ut pengar. Men antagligen, så, vi vet redan vad svaret kommer bli. Nej, varför skulle jag göra det? Jag kände aldrig Evas polare. Ja, vi behöver inte fråga om den där uppgiften. Om jag vill hålla på den uppgiften ifall det skulle vara nödvändigt. Så det var förhör nummer 4 med Tommy. Då ska vi snacka med Anita då. Vi kan väl fråga om halsbandet. Ja, hon fick ju det av sin pappa Bosse strax innan han dog. Hon var väldigt ledsen då. Så, och därför som halsband blev väldigt viktigt för henne. Det blev som någon slags tröst för henne. Vi kan höra om Nina faktiskt hörde av sig till henne innan midsommar. Det tror jag i och för sig, men vi kollar. Ja, det stämmer. Hon var orolig och jag berättade att jag hade anmält Eva försvunnen. Och efter det höll vi regelbunden kontakt angående Eva. Vi frågar om hon visste att att Nina hade tagit ut pengar utan lov. Nej, det berättade hon aldrig någonting om. Men det kanske var det som gjorde att hon kände sig så nere sista gången som jag talade med henne. Hon nämnde ju att det var någonting som hon inte ville prata om. Jag kan väl fråga närmare umgänge med sin rektor. Nej, men det kan jag väl ändå inte tänka mig. Han var ju så mycket äldre än hon. Och Eva sa aldrig någonting positivt om honom. Nej, det tror jag inte att hon skulle ha haft. Det var ju intressant. Fråga. Jag tror inte vi behöver fråga om det, för framlidne maken är död. Vi kan väl fråga om Lars Olsson någonsin har blivit aggressiv. Nej, aldrig faktiskt. Det var väl det som gjorde en så förvånad när Eva plötsligt ville skiljas. Hon trodde ju att de hade det bra. Vi får sätta dit en ny dag. Jag är lite orolig. Vi har spenderat lite för många utredningsdagar här. Vi ligger på dag 17. Och vi behöver komma lite framåt i den här utredningen. Vi behöver hitta mordplatsen och vi behöver hitta bevis mot någon. Så kläder, sopsäck med kläder, Rudholmsskolan, makarna Engholms bostad, Tommys bostad, Dragans. Vi kan väl sätta yttre spaning på Lars så får vi se vad som händer där så länge. Men jag tror också att vi kommer behöva vänta på att Anna-Maria Engblom kommer tillbaka. Jag vet inte om vi behöver diskutera någonting med Caroline Davidsson, men vi sammankallar väl till förhör och sen så kallar vi, vänta, där, polischefen söker mig. Och då måste vi byta CD-ROM. Så det kommer vi att göra nu här och det gör jag på det gamla hederliga sättet. Så vi får se hur lång tid det tar innan CD-läsaren har faktiskt kollat efter den nya CD:n här. Kommer du ihåg när man var tvungen att göra så här? Upp till 4 CD-skivor per spel beroende på vad det var man spelade. Helt galet. Jag är så glad över att det mesta är digitalt nu för tiden, men just det här spelet går inte riktigt att spela digitalt på det viset, så. Vi har fått in ett brev från Nina Engström. Det är adresserat till dig. Hon har skickat det från psyket. Eva var min närmaste vän och ändå svek jag henne. Men nu kan jag inte ljuga längre. Redan för 1,5 år sedan började Eva prata om en idé hon hade. Hon ville hjälpa de barn på hennes skola som kommit hit som flyktingar. Många av dem hade fått psykiska men av krigsupplevelser. Evas rektor var tyvärr emot det hela. Eva var förtvivlad. Hon ville verkligen göra något bra för de här barnen. Samtidigt hade hennes sjuka rektor börjat göra sexuella närmanden. Eva sa att det verkade som om han tände på motståndaren.
motståndet han fick av henne. Hon blev förbannad på hans sexuella anspelningar. Men så en dag fick hon idén att hon skulle utnyttja det där med att han var tänd på henne. Hon sa att om man ska få något vettigt gjort i den här ruttna världen så måste man vara beredd att skita ner sig lite. Hon äcklades av honom, men hon såg i varje fall till att få med honom hem till sin lägenhet efter någon personalfest som de hade haft på skolan. Hon hade förberett allt och riggat upp en liten videokamera som hon hade lånat från skolan. Och så filmade hon när han försökte få henne i säng. Den här rektorn var gift och hade barn, och han ville ju inte att det här skulle komma ut. Så när Eva hotade med att visa bandet för hans fru blev han livrädd, och han gick med på att genomföra Evas projekt på en gång. Eva blev föreståndare för den här avdelningen inom skolan, och det gick ju så bra att hon fick det där stipendiet bara efter ett halvår. Och 100 000 fick hon. Eva var glad, men hon sa också att det här med utpressningen kändes ungefär som att förlora oskulden. Sen började kaoset. Evas brorsa Tommy fick tag på bandet på något sätt. Och han räknade ut att det var Evas rektor på bandet och lyckades fatta att Eva måste ha pressat honom med hjälp av bandet. Han krävde att få låna 45 000 av Eva. Han visste ju om att hon precis fått de där 100 000. Eva vägrade och ljög för honom. Hon sa att hon hade en kopia av videobandet i ett bankfack och att Tommy kunde göra vad fan han ville med bandet. Det är du som gör han. Ja, vad då? Jag sa till om stålarna! Men då lyckades Tommy få tag på rektorn och försökte då pressa honom på pengar. Den där rektorn blev tydligen vansinnig. Han trodde väl att problemet var borta. Och så kommer det plötsligt en hetsig amfetaminist och stressar honom. Han, rektorn, ringde Eva och krävde att hon skulle ta hand om Tommy. Då fick jag hjälpa Eva med att fixa till ett inbrott hos Tommy för att få tillbaka bandet. Det var en gammal flyktig bekant, Ken, som gjorde det. Han fick 3 000 av Eva. Eva fick bandet och bad mig ta hand om det så att ingen skulle ta det igen. Sen, när Eva var död och hennes konto spärrades. Och jag var desperat. Jag hade ju inte en spänn. Skulle hit och dit. Jag hade ju bandet. Och så ringde jag den där rektorn och krävde 25 000 för bandet. Han fick knappt fram ett ljud och bad mig ringa nästa dag. Då fick jag prata med hans fru. Och det visade sig att han då berättat allting för henne redan. Och då gav jag upp. Men jag sparade ändå bandet. Jag hoppas innerligt att detta brev kan hjälpa er att hitta den som mördade Eva. Hälsningar, Nina Engström. Se där! Vi fick någonting av att pressa henne ändå. Vad trevligt. Göran, du ska in på förhör. Du ska snacka med Tommy. Så där, nu ska vi hålla lite förhör. Det här kommer bli underhållande. Vi ska snacka med Göran och se varför. Får vi se vad polischefen har att säga då. Inte för att jag tror att det är någon risk. Men tänk noga på hur du behandlar dina poliser. En grupp är aldrig starkare än dess svagaste länk. Och eftersom det är en så pressande utredning så bör du nog tänka på att inte gå för långt. Du, jag tog fram slagningen från den här Ken Nordin. Han åkte dit för häleri och narkotikainnehav i början på juni. Samtidigt så hittade de föremål från Tommys lägenhet. Mm, du förstår va? Det bekräftar ju vad Nina Engström skrev i sitt brev. Jävligt fort arbetat kan jag bara säga. Tips angående Nina Engström, där har vi hela hennes brev i så. Spaning på Lars Olsson och Pia Lindgren, de verkade ha det trevligt. Då avslutar jag här. Så! Ja, jag är rädd för att det är det. Det har varit en fruktansvärt pressande tid det här för mig. Jag trodde ju det var över när Eva fick genomföra sitt projekt i skolan. Men sen kom Tommy och krävde mig på pengar. Ja, han är ju inte riktigt klok. Eva har ju alltid sagt att jag inte behöver bry mig om hans hot. Men han slog ju till och med till mig en gång.
Vi kan väl kolla att vi kollar om det stämmer att även Nina pressade honom på pengar. Ja, det var det allra värsta. Det var ju efter det att Evas kropp hade hittats. Ja, då orkade jag inte längre. Utan jag berättade allting för min hustru Anna Maria. Och när Anna Maria hade fått veta det, ja, då försvann ju motivet till att pressa mig på pengar. Vi kan kolla om hon var väl... Vi kan kolla om han tyckte det var fel att Eva fick stipendiet. Nej, det tyckte jag inte. Men någonstans tycker jag väl att skolan lika gärna kunde fått lite mer uppmärksamhet. En skola som behövde bli utpressad för att genomföra den. Hur har din hustru, Anna Maria, ägt? Personlig. Vårt hus ägs ju egentligen av hennes far, som är ganska rik. Och nu ska jag kastas ut. Om några dagar bara. Ja, jag ska bo på vår båt så länge. Yes. Peter söker mig. Jo, närpolis från Tullinge ringde här. Han hade visst stoppat någon kille som körde mopp utan hjälm. När den här killen skulle legitimera sig, då ramlade Eva Larssons körkort ut. Okej, då får vi väl göra en slagning på honom. Tips angående Nina Engström. Hon är tillbaka från psykvården. Vi kör förhör med henne. Så, Tommy, berätta allt. Jag är så glad att ni frågar mig om det här. Om ni visste vad mitt samvete har plågats. Vad i helvete? Allt det här hände ju innan Jesus uppenbarade sig för mig. Du skojar med mig. Desperat då. Efter knark. Amfetamin tog jag. Men nu. Nu har jag lyckats ta det första steget mot avgiftning. What the... Jag har döpt mig i baptistkyrkan. Åh, herregud. Bokstavligen! Vi frågar inte om hans livsstil. Vad vi än gör så frågar vi inte om hans livsstil. Det var någon gång i början på maj. Jag hittade den där kassetten i Evas lägenhet. Jag hade tagit Anitas nyckel. Jag var på jakt efter något som jag skulle kunna sälja. För att få pengar. Till en skuld jag hade. Till narkotika. Vi fattar. Vi kan väl kolla hur han förstod vem mannen på bandet var. Kassetten var ju märkt med Göran Engbloms namn och jag kände igen det där namnet. Ja, vilket fall som helst, det är en lång historia. Jag förstod att det var något skumt och jag försökte få Eva att låna mig 45 000 kronor. Vi kan fråga om Eva hade om han förstod vad bandet hade använts till. Hon ville göra gott. Och vill man det så måste man ibland låta ändamålet helga medlen. Jag tänker inte vara den som kastar första stenen på Eva. Vi kan väl fråga om hur Eva reagerade på utpressningen. Ja, hon vägrade gå med på mina krav. Så jag gick till den där Göran och försökte pressa honom istället. Men det hela rann ut i sanden så jag gav upp. Och vid det laget hade jag inte kvar kassetten heller, så att det fanns ingenting jag kunde göra. Okej, vi ska gå till kartan. Vi ska se om Dragans bostad, bankomatkort, telefonsvarare, utskrift av förhör, tips angående Tommy Larsson. Och det är alltså Ken Nordins slagning. Makarna Engbloms bostad, kläder, relationspussel. Så vi gör en slagning på Sebastian Högberg här alltså. Jag vet inte om vi behöver prata mer med Tommy faktiskt om just den här delen. Anna Maria kommer vi behöva prata med när hon kommer hem. Vi kan väl fråga om projektet. Nej. Det känner jag inte till. Vi kan fråga om halsbandet. Ja, hon hade alltid det där på sig. Även om hon badade och sov och sådär. Hon hade fått det för länge sedan av sin pappa. Och det var något väldigt viktigt minne av honom, tror jag.
Vi frågar om hon hjälpte Eva med inbrottet hos Tommy. Ja, det stämmer. Slagningen på ynglingen är klar, men jag är orolig över tiden här. Ska bara se till att spara så vi har en utredningsdag. Spara över sitt spel, ja. Då kallar vi ynglingen på förhör, dra honom från skolan. Vi har tydligen rätt att göra en husrannsakan i Tommys bostad nu. Inte för att jag tror att det kommer ge sådär jättemycket, men att göra en husrannsakan i den bostaden kan faktiskt vara värt det. Hoppas jag i alla fall. Berätta om dig själv. Jag bor i Tullinge villastad. Jag har precis slutat skolan, för gott. Idiot. Om du vill veta något mer så finns jag väl något av era register. Stefan Högberg, min brorsa, han sitter inne för dråp. Varför låter det som du är stolt över det? Nej, det gör jag inte. Okej, så du vet inte någonting om ett inbrott. Vi frågar vart du fått Eva Larssons körkort ifrån. Jag hittade hennes plånbok i en buske. Så jag tog hem hela plånboken och så sparade jag körkortet. Jag tänkte att jag kanske skulle kunna ha användning av det på något sätt. Var det närmare sen hittade du plånboken? I Flottsbro. Parken där i Tullinge. Ja, det gjorde jag. Husrannsakan i Tommys bostad. Vi påträffades ingenting. Däremot återfanns en märkt video som anmälde stulen vid ett villainbrott. Han påstod sig ha köpt den i god tro. Jag tror att vi behöver ha ett samtal till med den där yngling. Eller väntar med det. Inga problem. Har vi fått plånboken någonstans här så att vi faktiskt kan ta en närmare titt på den? Det känns som att det är någon, det är liksom någonting som vi vill ta en närmare titt på, men det verkar vi inte ha fått. Vi kallar in honom på förhör igen. Jag åker direkt. Vi kallar in Göran på förhör igen. Och ser vart det leder oss helt enkelt. Nej. Varför skulle jag varit det? Jag vet att det inte är så lätt att förhöra. Men vi har ju för fan inte hela dagen på oss. Det här är ju en liten kaxig kille. Han tål nog lite hårdare ett tag. Tror du inte det? Förra gången jag skrek åt en misstänkt, då skällde hon ut mig. Och nu vill hon att jag ska skrika på den liten yngling. Okej då, vi gör väl som chef Dubbelmoral säger. Okej, jag gjorde det där inbrottet. Men jag tog faktiskt ingenting. Jag hittade den där plånboken i en handväska i ett klassrum. Så slängde jag väskan i skogen nere vid Tullingensjön. Då sparade jag plånboken. Kan jag gå nu? Nej du får inte gå någonstans. Men om i sådana fall så ska vi skicka någon på undersökning till skolan. Så. Om han hittar den i plånboken i en handväska i ett klassrum. Gör han så. Bra på sätt och vis. Även om det kanske låter konstigt. Jag tyckte faktiskt om henne. Jo tack, vi vet att du tyckte om henne. Jag behöver inte bli påmind om hur mycket du tyckte om henne. Så, vi kan väl fråga om han var väldigt arg på Eva. Jo, det var jag. Det ska jag inte sticka under stol med. Jag hade fått lida tillräckligt tycker jag. Men det var inte jag som dödade henne. Om ni nu tror det. Jo, det är riktigt. Tips angående Rudholmsskolan. Andreas Bengtsson uppger till polisen att han 11 juni arbetade med rabatterna i Rudholmsskolan. Andreas Bengtsson har varit bort
rest. Men tydligen så har Eva Larsson synts på Rudholmsskolan den 11 juni. Och det här är då viktigt därför att vi får väl se om undersökningen har inte gett någonting nytt. Jag är lite förvånad över det. Det känns som att den borde ha gett någonting nytt. Vi vet ju att hon var där den 11. Vi vet att hennes plånbok togs därifrån. Så kan vi... Vilken del av skolan vill du undersöka? Vi kan börja med Evas klassrum. All right. Sådär, nu börjar vi komma någon vart här. Mycket bra. Susannas bostad. Vi skyndar helt enkelt på den här processen. Du, vi snackade igår efter jobb några stycken. Vi tycker du favoriserar något av oss här. Det känns inte riktigt bra. Jag säger det bara all välmening, men jag vill inte att det ska bli massa skitsnack mellan oss som jobbar här. Tack för upplysningen, men det stämmer inte. Alltså, det finns ju begränsat antal val jag kan välja. Tips angående Anna-Maria, hon är tillbaka. Men visst, jag försöker väl välja lite annorlunda poliser, men just nu behöver jag faktiskt två poliser i inre span. Så att jag kan liksom inte favorisera mellan de två poliserna jag har i inre span. Sen att jag väljer samma poliser varje dag, det stämmer faktiskt. Fingeravtryck från Eva Larsson påträffades på katedern och dörrhandtaget. Okej, men då... Köket ligger precis intill Evas klassrum. Vi prövar det. Du, skynda ut till Rudholmsskolan. Det verkar vara något på gång där. Som kallas luminol. Och har det varit blod där, då reagerar vätskan. Ska vi prova det? Det låter som att vi har hittat mordplatsen. Rudholmsskolan. Sådär, det hjälper tydligen om man gapar på folk i förhör. Men med tanke på att vi undersökte Rudholmsskolan tidigare så undrar jag lite, vad i hela helsike har de sysslat med alla tidigare gånger jag skickade folk till Rudholmsskolan? Vi sparar. Och vi låter det helt enkelt vara där. Och upplösningen. Eller rätt sagt fortsättningen kommer i nästa del.